Game Gamer. Lilla huset. Blåa dörren. Ska vi gå och hälsa på? Hälsa på och knacka på. Någon inne, lilla Kalle, slår på trumma, trillar kull. Slår på trumma. Röda dörren. Knacka på. Någon inne. Sju kaniner. Äter morot. Äter blad. Nu ska vi koka soppa. Kan du hitta allt som ska vara med i grytan? Apelsin. Körsbär. Blomkål. Banan. Vattenmelon. Äpple. Avokado. Gurka. Ärtor. Bönor.
Jordgubbe. Citron. Lingon. Kohlrabi. Ananas. Kiwi. Päron. Ljusigt. Persilja. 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 Majskorv. Lök. Purjolök. Tomat. Rabarber. Palsternack. Pumpa. Melon. Vitlök. Rödbeta. Morot. Rotselleri. Rotselleri. Potatis. Mango. Paprika. Rödbeta. Fint. Gröna dörren. Knacka på. Någon inne. Fyra apor. Kastar kudde. Apkalas. Det finns en gubbe i en av bananerna. Kan du se vart han tar vägen? Yeah!
Gula dörren. Knacka på. Någon inne. Lilla gubben. Vattnar blomma. Matar katt. Kvart över 12. 10:01. 2. 3. 10:04. 20:04. 5:07. 9:15. 11. 12. Vita dörren. Knacka på. Någon inne. Fem små nallar. Borstar tänder. Sover säng. Blåa dörren. Knacka på. Ingen inne.
Månen lyser. Vi har kommit ut igen. Vill du välja dörr, så klicka på nattdjuret. Vill du spela om från början, så klicka på ugglan. Vill du sluta spela,